Du är så pervers och vidrig det bara kan bli. Du har ätit druckit kloakvatten. Nu måste jag ringa till djävulen så han kan ta dig till helvetet. Vänta ett ögonblick, jag måste ringa Satan. Vänta, det kommer låta lite nu. För det låter mycket när man ska ringa till ner till helvetet. Men okej, men jag ska ringa nu. Så kommer han och hämta dig imorgon. Ticka. Ett anus! Vem filmar in i en katts anus? Ja du. Knäppjök. Grattis knäppjök! Äta naglar!